Sai vinner åt sig bollen. Här kommer Farajoli i burgaven. Kosic snäller ner sig på vänsterbacken. Sticker den fint till Gelassi. Gelassi tar skottet och där är målet. 1-0 till BP. Monir Gelassi. Vänta in bollen och kommer lite vinkel. Släpper in den. Och det blir en retur och där har vi 2-0 Kosic. Marijan Kosic påpassligt framme. Kosic plockar upp nästa boll. Faraj. Kollar fram det till Lidsholm. Sisai. Tar ett skott från distans. Det är inte dumt. Men över tillbaka. Gelassi. Bra läge nu. Lidsholm. Tar ett skott och det är inte dumt. Falkvån flängs ner mot Gelassi. Gelassi tar sig fram. Sätter in den och där har vi 3-0. Till BP. Sisai. Där är läge för Sandberg Magnusson och vi har 4-0 till BP. Via stolpen. Tjolm, Krusnell. Lyfter den mot Kanga. Får ner den, släpper till Faraj. Inte över den nu, Faraj nickar där och fin räddning från Gustav.